I den här videon så ska vi lära oss att koppla en enpolig strömbrytare för att kunna tända och släcka en armatur. Och vad är egentligen en enpolig strömbrytare och hur kopplar man egentligen den? Ja, vi ska kolla här. Syftet är ju att vi med den här strömbrytaren ska alltså kunna tända och släcka en armatur här, va? Och om man skulle se det lite mer enklare innan vi går in lite mer avancerat på den här, så kan vi se på den här bilden som vi har med batteriet här. Att när ni märker att ni drar en kabel till en strömbrytare, så kan ni alltså bryta eller sluta bryta den. Alltså tända eller släcka lampan, va? När det handlar om installation så är det nästan samma grundprincip, och vi ska titta på det här nu. Om vi tittar nu på våran spänningskälla som vi har, våran strömkälla som vi har här nu. Om vi skulle se det här som en installation i en bostad till exempel, så har vi alltså en femledarcentral här som består alltså av separat neutralskena och separat jordskena. Och sen har vi också framför oss 6 stycken säkringar, va? 3 stycken 16 och 3 stycken 10. En jordfältsbrytare och en huvudbrytare längst till vänster, va? När man börjar koppla en belysningskoppling så krävs det ju att man har rätt kablar fram, va? Och man börjar då kronologisk ordning genom att dra 3 kablar till centralen. Alltså ifrån centralen så drar man 3 kablar i det här fallet. Och en kabel är alltså jord och en kabel alltså neutral. Och en kabel är alltså fas. Och jordkabeln ska alltså då kopplas in på jordskenan. Och eftersom skenan är ju delad, eftersom det är en TNS-central, så betyder det alltså en femledarcentral. Alltså att vi har 2 skenor, alltså en jordskena och en neutral skena. Så jordkabeln, den gulgröna kabeln, ska alltså då kopplas in på jordskenan, medan den blåa kabeln ska alltså, neutralkabeln ska alltså då kopplas in på neutralskenan. Och den bruna kabeln som är faskabeln, den kopplas då in på respektive säkring som den ska in på. Och i vårt fall så blir det alltså en 10 ampers säkring. De 3 kablarna går alltså upp till en kopplingsdosa, alltså faskabeln, den bruna, den blåa neutralkabeln och den gulgröna jordkabeln från jordskenan. Och sen har vi på sidan av 2 stycken kablar som kommer ifrån brytaren, strömbrytaren, alltså fasen som ska gå ner, och tändtråden som kommer upp ifrån strömbrytaren där. Och eftersom kablarna är för långa så måste vi klippa av dem, och då brukar man säga en näve lång, och så klipper vi av dem och så skalar vi dem också, och då ser de ut ungefär så här. När vi har klippt av kablarna till ansenlig längd så kopplar vi ihop dem med vagon, och då får de ju samma potential i respektive vago, alltså de blåa neutralen för sig, gulgröna för sig och fasen, de bruna för sig, och tändtråden som kommer upp ifrån brytaren som ska gå iväg sen till lampan för sig. Och tittar man nu på armaturen här så ser vi alltså att de här kablarna som skulle gå till armaturen är alltså den svarta tändtråden och den blåa som går tillbaka sen till centralen, neutralen, och en jord. Och jorden dras alltid fram till en armatur oavsett vad det är för material den är gjord av. På grund av att om det är så att, i det här fallet så kan man inte koppla in jorden, men om det skulle vara av metall, alltså en utsatt del, så måste den alltså jordas. Och då har vi redan jorden framdragen. Men hur gör vi nu om vi ska koppla brytaren då? Ja. Om vi tittar på den här brytaren som vi har framför oss, det var ju en enpolig strömbrytare. Många gånger så säljs den ju också som trappbrytare.
Men man använder den som en enpolig strömbrytare i det här fallet som vi har kopplat den. Då är det så att om man tittar på baksidan av den här brytaren här nu, så är det det här som är av stor vikt. Man ska titta på hur är den egentligen byggd. Hur ser schemat ut på baksidan här? Kretsen, hur ser den ut? Tittar vi här nu så ser vi att det finns alltså två stycken ben. Två stycken bokstäver, B. Här va? Och B eller X kan det också stå, är egentligen bara plintar. Alltså det är ingenting som är integrerat i kretsens apparat, om jag säger så. Men däremot om vi tittar på L som ligger här bredvid, så är det alltså där man brukar koppla in fasen, alltså strömmen som kommer in, brukar man göra det. Det finns vissa fall som man inte brukar att göra det heller. Men i det här fallet så kopplar vi in fasen där. Pilarna som går ut sen på översidan här, det betyder alltså de trådarna, alltså de signalerna, alltså den styrda fasen där de kommer ut. Och det kallar vi ju i det här fallet för tändtrådar. Och i vårt fall så ska vi bara tända en lampa, och därför behöver vi bara en tändtråd i vårt fall här. Skulle det vara så att man använder flera lampor och vill tända dem separat, ja, men då måste man också ha en helt annan brytare. Men i vårt fall här nu så väljer vi att koppla tändtråden till pilen precis ovanför fasen här som vi kopplar in den på. Och då har vi alltså gjort här nu en komplett enpolig belysningskrets som vi har kopplat.